Den bibeltext som jag har läst och som är utgångspunkt för mina tankar idag är hämtat från bibeltexterna ur andra söndagen i påsktiden. Och den handlar om att lärjungarna befinner sig vid Tiberias sjön, ungefär på samma sätt som vi befinner oss här vid Gårdstångahavet. Och de är ute på natten och fiskar, men de får ingenting. Ingen fångst i nätet alls. Och på morgonen så ger de sig tillbaka till stranden. Och där på stranden där står Jesus. De berättar då att de inte har fått någon fisk, utan Jesus säger då till dem att kasta ut nätet där och där, så ska ni se att det händer saker och ting. Och det gjorde de. Och de fick in massor med fisk. Och det berättas i texten att de ställde till en stor fest på fångsten där tillsammans med Jesus på stranden. Hur ska man läsa och förstå bibeltexter? Traditionen säger att när vi läser bibeltexter så sker det ett Guds tilltal i oss. Och jag tänker att det fungerar på det här sättet, att när jag läser i det här fallet den här bibeltexten, så händer det saker och ting i mina tankar, i mina känslor och mina föreställningar. Och jag tänker mig att det som händer, det är någonting av detta som är betydelsefullt och som handlar om att det är Guds tilltal till mig just i stunden. Och när jag läste den här bibeltexten så kom jag att tänka på någonting som jag har gjort den senaste tiden, på helgerna och på kvällarna. Och det är att jag har tittat på svensk film från 1940-talets första del. Alltså ungefär 1940-45. Och det har varit filmtitlar som Gula kliniken, Kvinnorna i fångenskap och Prästen som slog knockout. Och då kan man ju fundera på varför kom jag att tänka på detta? Och varför tittar jag då på det som handlar om film från en tid när jag inte själv levde till exempel? Och kanske inte är så där vanligt att man delar det här intresset. Det finns ju många andra moderna filmer som är spännande och intressanta att titta på. Men när jag har sett på de här filmerna som har varit fler än de här som jag nämnde, så kommer jag att tänka på att mina föräldrar, de var ju någonstans mellan 15 och 20 år. Någonstans där i början på 40-talet, beroende på vem utav dem som vi talar om. Och då tänkte jag också att de här åren när man är där 15-20 år, de är ju väldigt viktiga. Det är de som på något sätt sätter ett avtryck för hur livet kanske ska bli fortsättningsvis. I varje fall så blir det en betydelsefull och en betydelsefull tid i vårt år. När vi möter nya saker rent intellektuellt och känslomässigt och socialt. Och inte allra minst detta med att sexualiteten kommer in i livet och ska ta plats på ett eller annat sätt. Vi vet som sagt inte, i varje fall inte jag alltid, varför vi tänker och känner och gör som vi gör. Men vi gör det, utan att egentligen tänka närmare efter. Och när jag satt och tänkte på detta och förde samman detta med filmtittandet, mina föräldrar som var på väg att bli vuxna på den tiden, och detta med bibeltexten, så var det någonting med att när lärjungarna var där ute på sjön så hände det ingenting. De fick ingen fångst helt enkelt. Det blev på något sätt någonting de inte förstod eller någonting som inte riktigt var begripligt för dem. I varje fall så lyckades de inte nå sitt mål, utan det blev liksom ingenting på något sätt. Medan däremot när de mötte Jesus på stranden så uppstod det någonting som gav deras liv en mening. De fick den här fisken som de skulle ha fått under fiskarfänget på natten. Den fick de när de gjorde mötet med Jesus. Och därmed också så blev det meningsfullt. Det blev en meningsfull stund på jorden för dem. Och det var kanske också det som festen ville berätta om på olika sätt. Och så kan man kanske göra med bibeltexter, tänker jag. Att när vi läser dem så händer det någonting som blir betydelsefullt för oss. Det är någonting som träffar väldigt personligt i våra liv. Och som vi kanske kommer att fundera närmare på. I det här fallet så tänker jag mig att filmerna visade upp alla de här exteriörerna där mina föräldrar och alla de kände runt omkring att de växte upp. Bilarna, kläderna och inte minst dialogen. Som på något sätt visade, så här tänkte människorna på den tiden. Detta moralsystem hade de. Så fungerade det när man tänkte om detta med kön och samhälle och allt vad det nu är.
Så på något sätt så blev det kanske någonting som handlade om att jag på det här sättet lärde känna mina föräldrar på ett sätt som var mitt eget sätt. Och där jag kanske också fick en viss förståelse både för deras liv och vårt liv tillsammans. Bibeltexten om fiskarfänget vid Tiberias sjön avslutas med de här orden. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för lärjungarna sedan han hade uppstått från de döda. Slutcitat. Detta kan betyda att vi lever ett liv där vi inte alltid förstår saker och ting, varken om oss själva, våra relationer, våra medmänniskor eller samhället i stort. Att vi från och till liksom lever i ett tillstånd av icke-vetande. Kanske precis också som vi lever i den här tiden med coronapandemin. Att Tegnell och Folkhälsomyndigheten har inte svar på alla frågor, utan vi måste också leva i ett icke-vetande. Men så händer det någonting där vi plötsligt kanske förstår någonting, eller vi är med om någonting som handlar om att vårt liv får en mening. Och så kan vi förhoppningsvis bära den här upplevelsen av meningsfullhet med oss vidare i ett liv, i en människas liv som ständigt tillväxer både i storlek och förståelse av livet.